Hej och välkomna till Replay direkt från GameX och via GameMonten. Som vanligt så är jag med Pablo. Hur står det till idag? Jäkligt bra, sjukt kul att vara här, jäkligt kul att se alla. Det känns liksom på riktigt när man ser alla folk här, verkligen. Det är en så speciell känsla när man sitter hemma och gibbar och sen helt plötsligt så är det folk som känner igen den på grund av det. Alltså. Ja, det är lite för mig lite nyare än för dig. Jag var ju här lite innan du kom hit och man märker liksom man går så är det några huvuden som vänder sig om lite konstigt. Så här. Det är lite en annorlunda känsla, men det är kul. Så double taken är ju vanligast bara. Man så här. Ja. Alltså det gör jag när man ser en kändis alltså på stan. Jag brukar ju hälsa på kändisar. Gör du? För att jag tror att jag känner dem. Ja, men går fram och bara, tja, känner inte jag dig för någonting? Så bara, ah, jo, jag är liksom Lasse Berghagen. Jag kör Allsång på Skansen. Aha, okej. Okay. För 10 år sedan. Ja. För övrigt så här, vet du vad jag spottar nu? Dual D Gaming som står här och hänger bara. Ni kan väl komma in och säga hej lite? Hallå där! Woo! Jag sätter mig bredvid. Ja, ni försöker. Take a knee. Ja, tack. Hur står det till med er då? Jo, tack. Det är väldigt bra. Jag håller på att bli frisk nu från en liten förkylning som jag haft i 100 år. Och du är också bra? Det är full rulle, mycket autografer och kort. Det är väl häftigt, det också? Det är riktigt häftigt, det är första gången. Och det är en ovanlig känsla. Ni har ju coola, har du också t-shirt på dig under den? Ja, jag har inte det, jag har varit lite dålig på den fronten. Men det är också så här, man känner sig lite douchig. Jag har en tröja där det står tapes på, det är också lite så här. Man bara, nah. Ja, men jag hade sparat den här tröjan nu så den ska liksom vara till GameX tänkte jag. Så. Men ni åkte hit idag också? För yes, vi var här över dagen. Ja. Kommer ni hinna liksom ta in någonting av spelen och sådär? Är det någonting ni ser fram emot som ni vill testa eller så här? Jag stod och väntade på Dead Rising 3 som jag var skitsugen på. Men det var för lång kö och alla gick före oss där så jag sket i det. Vad fan, ni måste ju tränga er. Ja, det hade lite så. Men det är, förstår ni nu att det är väldigt många som kollar på ert content? Ja, mer än vad vi visste faktiskt. Ja, det är nu man ser. Det är inte den här känslan man har när man sitter och spelar in videosarna som man har när man är här, när man ser allt folk. Men visst blir man lite nervös själv också? Jag är extremt nervös, ska jag ta dem. Ja. Jag är nog lika nervös som de som frågar efter autografer, tror jag. Ja, men ungefär så här när jag kom in. Första autografen var så här. Ja. Men vad roligt att ni är här. Jag tycker att ni ska samla upp alla folk som vill träffa er också. Mm. Och så tar vi och kikar på, vi har ju träffat både Anders och Orb. Så vi kommer kolla lite på de kontenterna också. Mm. Absolut. Ja, bra. Nu har vi fått in the one and only Mr. Anders Sehl. Hela vägen. Hallå! Hela vägen från Östersund alltså. Österrike. Österrike. Ja. Japp, Österrike. Jag gillar choklad. Kan du inte berätta när du ringde mig igår? Och vad sa du då? Att jag missade planet. Åh, oh, gud. Va? Hur löste du det? Jag tog nästa plan bara, helt enkelt. Som tur var, annars går det aldrig något plan därifrån. Östersund är en väldigt liten stad, så att det var en jävla tur. Annars hade jag inte kunnat komma ner hit, tror jag. Jag tycker vi snackar om spelet som är på dina läppar, på mina läppar och på hans tröja. På min t-shirt. Battlefield 4. Vad tycker du? Ge din ärliga review här nu direkt till Splay Gaming-tittarna. Alltså jag tycker ju spelet är fan helt underbart. Det är mycket buggar just nu i början, men det är förväntat när det gäller så stora spel som Battlefield. Så jag hoppas i 2-3 veckor så kommer allting vara löst, men det är ju redan ett sjukt grymt spel. Det är fantastiskt måste jag säga. Det är hur bra som helst. Har du kommit underfund med snipingen ännu? Ja, det har jag. Skills. Nej, men snipingen är ärligt talat lite broken. Den är det, för att man märker det. Skott som ska träffa missar. DICE har gjort några ändringar så att du måste stå helt still och proned nästan för att skotterna ska gå rakt där du siktar. Så jag hoppas de fixar det snart, men för det mesta så kan man träffa om man ser till att tajma så att man står helt still då man väl skjuter. Men berätta någonting, vad gör Anders Sehl när ingen ser honom? Oj. Det kan vara snuskigt. Annars tänkte jag säga någonting väldigt snuskigt. Men okej, vi håller oss från det då. Jag gillar... Ja, det... Tyst, Tobbe. Det var ju en mig. Micke var här. Ingen hörde det. Ja, perfekt. Nej, men jag gillar faktiskt att laga mat. Och allmänt så hänga med polare bara och sånt där. Alltså, jag är inte särskilt speciell alls, måste jag säga. Jag är som de flesta. Jag hatar att städa. Hatar att fan tvätta och diska och sånt där. Och älskar att spela dataspel, liksom. Och bli jävligt arg om det går ont. Det är väl något kanske inte många vet. Jag är en hemsk förlorare. Det har Tobbe hört någon gång i alla fall. Men ni andra vet säkert inte det. Jag är hemsk förlorare. Riktigt hemsk. Anders Sehl, tack för att du var här. Och så syns vi igen jävligt snart alltså. Tack så mycket.
Tack så mycket. Anders Kjell alltså. Helt galet skön snubbe. Ja. Fattar du att han har spelat så mycket i Battlefield? Ja, vad sa han? 40 timmar på 5 dagar och sådär. 6 timmar om dagen sa han i alla fall. Sen det har kommit ut alltså så här, det är helt, alltså att han har tiden att göra videos med det där. Ja, jag förstår inte. Jag har hunnit spela 3 timmar. 3 timmar? Vilken ranker? 2. Men alltså jag åkte till London. Jag spelade ju bara för att jag fick en... Jag fuskade lite. Man kan ju skaffa sån här VPN-tunnel. Ja. Så jag spelade 3 timmar och sen gick jag till London för att tävla i det. Så de timmarna har inte räknat. Så jag spelar ganska mycket där också. Mitt account var ju patchat av DICE så jag kunde spela online. Det är ganska skönt. Så jag slapp ju VPN-a. Jag vet också att Orb, han har spelat extremt mycket Battlefield 4 och är väldigt inne på det. Så jag tror vi har ju träffat han också. Vi kollar på det inslaget också. Här har vi också Orb, Incredible Orb, Sveriges största FPS-livestreamare. Hur mår du här idag? Jag mår kanon. GameX är sjukt exalterande, så att jag är taggad till max. Jag vet att förra året när du var här, då gjorde du en vlogg. Mm. Och då raggade du väldigt mycket brudar. Exakt vad du skulle, ja. Jo, men jag gjorde en liten rolig grej med det, ja. Och det är ändå en av dina, det måste vara ganska mycket views på den, när du går omkring. Yes, det var väl en 50-60 tusen views, så att det var kul. Men alltså, de snyggaste tjejerna måste ändå vara, vet du, så här cosplaybrudar. Eller hur, de är riktigt smoking hot vissa. Det är ingen som kan ragga upp dem. Nej, de är för svåra. Har du försökt? Ja, Joel har försökt. Men kan vi inte, jag vill ändå återkoppla. Hur ofta raggar du brudar när du har kameran på? Går det bättre? Är det någon sorts trygghet där eller? Jag tror att det blir lättare. För att de sätts in och så här, de är inte vana vid det. Ja. Men alltså, det är inte så att jag går runt på stan varje dag bara, men hej, tycker du är ganska söt? Ska du med hem till mig och käka kex och hångla lite? Alltså, ja, gillar du inte kex eller? Ja. Annars då? Vi ska snacka lite games. Snart så kommer ju den stora droppen för din kanal. Jag tänkte säga på din hoodie, men jag tar ju av mig. Det är sjukt varmt här. Jag tror att jag håller på att typ smälter. Men Call of Duty Ghost, yeah. Är du laddad? Absolut, absolut. Laddad till max. Vad ska du göra på Twitch med Ghost då? Det kommer väl bli typ en veckas streaming, pretty much. 18 timmar om dagen, Call of Duty Ghost. Ja, dag efter dag efter dag efter dag. Vi ska nå max prestige så fort som möjligt. Så det kommer bli ett race to prestige. Shit, alltså förra året gjorde du det också med Black Ops. Yes. Då började du må lite dåligt också, eller hur? Lite dåligt. Jag blev kallad till sjukhus. Jag mådde så dåligt så att jag gick till min husläkare. Min husläkare tog prover och bara ditt blood pressure, blodtryck, är liksom skyhögt. Varför är det? Och jag bara, ja, men jag har tagit typ 2 gram koffein varje dag. Bara, det kan du inte göra, det kommer bli problem. Men annars då, vad händer i Incredible Orbs everyday life liksom? Jag vet inte riktigt, alltså det är väl business as usual. Det är YouTube, det är streaming, spelar massa olika spel. Och nu, speciellt nu med Battlefield 4-släppet, det är ju sjukt kul. Och sen kommer ju Ghost bara om 3 dagar, 4 dagar. Så det är ju full rulle med att spela så mycket spel som bara möjligt. Orb, tack för att du kom hit. Absolut. Och hoppas vi syns väldigt mycket mer snart alltså. Absolut. Ja. Har du så bra? GameX slut för i år för mig och Pabby. Man känner sig redan helt slut. Alltså jag tror jag svettas 15 liter redan. Mm. Ja, jag känner det. Du känner det? Ja. Alltså jag tycker ändå inte att jag ändå kör ändå extra lager det innan jag skulle hit. Ja, jag känner det fortfarande. Fan vad äcklig du är. Hur som helst, tack för att ni kollade på Replay från GameX via GameMonten. Sjukt trevligt att vara här. Och tack alla ni som har kommit och kollat live också. Vi syns i nästa avsnitt helt enkelt. Tja då!